배웠어. 우리가 좋은 동네. Jo, medan jag väntar på lagen så har vi ett resultat från Ulrik. Ulrik Halmstad står 2-0 till Ulrik. Så har vi då dagens gästare, dagens publik, domare och dagens gäster. Andersson, välkomna till Postmässan. Andersson ställer upp enligt följande. Målvakt nummer 97, Roman Snorko. 3. Marko Larinovic. 4. Ahmed Mosedov. 6. Adem Krasniqi. 9. Zoran Sredojevic. 10. Lagkapten Johan Gunnarsson. 11. Bernardo Hernandez Arias. 12. Abdiri Karim Daoud Aksmer. 18. Ivan da Costa, 19, Carl Josefsson, 90, Felix Karlsson. Tränare, Jyrki Karpen och Per Johansson. Tjena! Lägger du på Youtube sen? Nummer 33 år, Albin Svensson. Nummer 3, Nils Svensson. 5, Arvin Hedina. 6. Eddie Ottosson. 10. Möjl Esrati. 16. Rasmus Kronan. 18. Theodor Gradus. 22. Lagkapten Isak Johansson. 23. Stanko Ostovic. 31. Nia Mölte. 32. André Hovan. Och tränare Hanta Gavin. Och Simon Frankberg. Domare i dagens match är från Nässjö, Johan Sandström. Och till sin hjälp har han Jesper Hultén och Marvin Kelmendi, båda från Norrberg. Här kommer spelarna ut.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Skida! Ja, man ska samla jula på där var ett ut och sånt på beskrivet.
Thank you.
Stav Svaj, Mortuj, Juha Gunnarsson, i den 45 matchminuten. Thank you.
Thank you.
Ja, då är det dags att andra väg och ställningen är så enkelt. Ja, men du sa att det är 2-1 i matchen 40 minuter, målskytt nummer 11, Bernardo Hernández Arias. Thank you.
Bravo! Bravo! Lunga!
Thank you.
Ja, jag har med första bytet. Du kommer från Ivan Lacosta och in 59, Jonas Stigberg. Thank you.
Ja, vi har dagens publiksiffra cirka 150 personer. Nästa hemmamatch är nästa torsdag den 15 augusti då IFK Fjärås kommer på besök 19.00. Dessförinnan har vi bortamatch på lördag i Helsingborg mot Höga Borgs sportklubb klockan 14.00.
Resultatet är från 4 andra, Norrvalla Lejken 4-1. Ja, vi har löst 3 debuter och vi tackar Möj för matchen och vi kommer in. Samtidigt gör Andersson också ett byte. Nummer 5 går in och det är alltså Senan Stulovic. Jag såg inte så mycket ut där borta här. Thank you.
Ok, vai. Vi byter här Italien-ligan
fermacelo in volo, Leonardo Dai. Thank you.